Ja, det här är Södertälje konstnärskrets traditionella julminiutställning som jag har hållit på med i många, många år. Som är väldigt uppskattad och många konstnärer i kretsen är väldigt förtjusta i att jobba för den här miniutställningen. Och i just det här rummet är det blandat. Det är lite, vad säger man? Datateknik är det. Datateknik och det är akvarell. Grafik i olika former och akrylmålning tror jag att det är. Det här är det lilla rummet. Sen nu har vi mer i de större rummen. Förresten så har vi keramik här också av en ganska ny medlem. Det här är brända ljusstakar som man kan använda både så och så kan man vända. Men det syns ju inte. I hallen hänger Fia Kvistberg. Det är också någon slags grafikkollage. Med lite måleri tror jag. Och sen den tredje av våra gamla medlemmar, Titti Ås. Med lekfulla bilder med djur och fåglar och färgglada bilder. Och vi är jätteglada att hon fortsätter att vara med på våra miniutställningar som hon har varit i alla år. I hallen hänger också Mats Blomqvist med kolografi, blandteknik i några speciella bilder med hundar. Hundar och skater tror jag. Ja, nej men det var nog. I rummet rakt in har vi blandade tekniker av våra kretsenkonstnärer. Vi har Rolando Perez som har gjort roliga småbilder. Jag tror faktiskt att han har skurit upp en större bild i mindre bilder. Som små, lite större än frimärken. Och Rolando är han jobbar på kulturskolan och har varit med i kretsen i många år. Sen har vi en ny medlem som heter Maria Delay. Som har två intressanta collage. Fina färger. Och ytterligare en ny medlem är representerad med foto. Han är fotograf och jobbar mycket på Gotska Sandön bland annat. Birger Svantesson heter han. Och sen har vi Birgitta Ridby som är textilare men på senare år jobbat mycket med collage. Och man kan säga att motiven handlar om livet. I fönstret har vi sen Annika Olsson som är textilare också men som nu börjat jobba med glas. Hon har 6 stycken glasarbeten här. Hur det går till vet jag inte riktigt, men med ljuset igenom där, det är fint. Kersti Rågfeldt Strandberg har som vanligt vackra akvareller som hon i år har monterat på en dekorativ bambustege. Sen har vi Eva-Mia Schelin som är väldigt aktiv och varit med i åtskilliga år. Hon har dels små väggsmycken kan man säga och sen har hon ett antal fåglar i nät som hon har gjort en del på scenen. Det är jättecharmiga, mycket personliga och roliga. En annan som uttrycker sig skulpturalt är Per Johansson som har gjort en lite underfundig ängel av jag tror en gammal celluloiddocka och lite komplement. Och bredvid honom hänger Ann-Sofie Pettersson som målar finstämda akvareller. Monica Kivniemi är en stark målare med sitt alldeles speciella uttryck. Annika Lindfors har grafiska väldigt finstämda blad med olika julsymboler. I all enkelhet. Väldigt dekorativa. Hanna Alhaik är vår assyriske konstnär i kretsen. Han har varit med i många år. Och han har sin speciella färgskala. Och även formmässigt känner man väl igen honom. Birga Kristensson är en av de här allra äldsta i kretsen. Hon är
tror jag, över 90 år. Hon målar fortfarande akvarell, krita. Och det är roligt att ha med de här äldre konstnärerna också. Och sen har vi en skulptör som heter Kjell Westerholm som har utplacerat det här både i sten och trä. Olika små skulpturala former på podier här. Nu är vi i rummet, första rummet in till höger. Och här är det blandade tekniker. Här finns till exempel Olle Kvennerstedts teckningar. Och här finns en av de andra äldsta medlemmarna i kretsen, Ruth Henriksson, som har fina porträtt här i trasväv. Och sen har vi en av de nyare medlemmarna, Ulrika Moberg. Som har gjort grafiska blad med lite katter, tror jag det. Hon är en av de nyare och så har vi en som heter Anders John som har gjort stämningsfulla broderier, nej, stämningsfulla målningar. Marianne Boss är en mycket produktiv målarinna som finns här idag med oss också. Hon brukar vara med och hon har ett helt fönster fullt med små roliga bilder. Vi har Erik Mattioni som har två speciella foton som han har jobbat med i datorn så att de har fått lite annorlunda färg och så. Och sen har vi en målarinna, eller man säger inte målarinna. Helena Hildur målar, jag vet inte om det är ålder eller akvarell. Ja, hon är med i alla fall. Det här är Jan Manker, en välkänd konstnär och gammal kretsmedlem. Han har gjort broscher i någon slags datagrafik som han har monterat upp på ett sammetsstycke. I fönstret har vi några broderier som Kristina Åbrink har gjort. Jag tecknar med tråd. Det är inte konventionellt mål, inte konventionellt broderi, utan jag tecknar med tråd. Höstbilder är det här just nu. Här har vi Britta Penje som är också en gammal kretsmedlem och har några år på nacken, men det här är nya roliga bilder som hon har med till Mini här. Och Mia Jansjö har varit med i många år och förnyar sig ständigt. Det här är både grafik och grafik och collage kan man säga. Och lite måleri. Anders Hallin målar. Här är det fyra stämningsfulla Stockholmsbilder. Och Mikael Sandelin. Porträtt i akvarell. Av kvinnor. Lite underfundiga, roliga